Ja, nu ska jag visa hur man gör sitt svarvämne. Vi behöver penna, sudd, anslagsvinkel, den här L-formade linjalen, stålskala, strykmått, hyvel och någon såg för att kapa biten. Och naturligtvis virket som vi ska svarva med. Och det optimala det är att man svarvar i helt runt material. Så vi ska göra det här fyrkantiga materialet åttakantigt, för det är nästan runt. Det är tillräckligt runt. Så det ska jag visa hur man ska göra med den. Och ni ska ha en ungefär 15 cm lång bit. Ju noggrannare man förbereder sitt svarvämne, desto roligare blir det att svarva och desto lättare också. Så gör så noggrant du kan. Vi börjar med att såga av en lagom lång bit. Vi tar ungefär 15 cm. Penna och stålskala. Vi kör på 20, så blir det kanske lättare att se. Så, när jag mäter ut hur lång den är, då ska vi använda anslagsvinkeln. Det är bra om ändarna är liksom rätvinkliga. Och då är anslagsvinkeln jättebra. Då lägger man an den så. Och så kan man dra ett streck tvärs över, så blir det 90 grader. Och varför kommer ni förstå sen, när jag visar hur man svarvar. Så, det var den här. Försök att såga så rakt ni kan. Nu gör jag lite fortare än ni kanske gör. Sådär. Nu ska vi rita ut lite linjer på den här. Och varför kommer ni förstå så småningom. Vi börjar med att rita kryss i kortändarna på dem. Och då använder vi stålskalan så det blir så här raka och snygga streck. Så från hörn till hörn på båda sidor ska vi ha snygga raka streck. Så där ska det se ut. Varför gör du så här då? Ja, jag sa ju det. Du ska ju få reda på det. Ha lite tålamod nu. Så, nu har vi gjort det på båda sidor. Då ska vi se. Då ska vi göra den här åttakantiga. Men för att veta hur vi ska göra det så behöver vi använda det här. Strykmåttet. Vad är det för någonting då? Jo. Med den kan man rita parallella linjer. Och den fungerar så här. Att det är som en linjal kan man säga. Det här är en linjal. Och så finns det en kloss på den här. Och den sitter fast. Om man inte trycker ner den här spärren här, det kan vara lite trögt, så tryck med tummen. Då kan man flytta den här klossen. Så. Och så finns det en del här. Här ska man stoppa i pennan. Ska visa. I med pennan där. Så, så ska spetsen titta fram där. Ser ni? Och nu ska vi ta ett mått på våran bit. Och då ska pennspetsen som sticker ut här, den ska vara i mitten av krysset som jag har ritat på ena sidan. Och den här klossen ska vara precis i hörnet. Och är den inte det, då får man ju ställa in. Så att den hamnar där. Så någonting. Så där. Och det är samma sak här. Var noggrann, för då blir det bättre sen. Klossen ska vara i hörnet. Pennspetsen i mitten av krysset. Och nu ska vi rita med strykmåttet. Och då gör man som att höra att man låter den här klossen stryka eller glida längs träbiten samtidigt som man ritar med den här, för då blir det så här raka parallella streck. Ska visa. Så där. Vi ska rita två streck på varje sida. Ja. Varför gör vi det här då? Tålamod. Tålamod. Jo. Vi skulle göra den här åttakantig, men den är fortfarande fyrkantig. Men om du kollar nu. Om vi nu hyvlar ner. Vi skalar av det här trät. Ner till de båda strecken så.
då kommer den här bli åttakantig. Vi kommer hyvla av där och där och där runt hela. Då kommer den bli åttakantig. Det ska få se sen. Ska vi sätta in den så här med ett hörn uppåt? Då tar vi fram hyveln. Och en hyvel, vad är det för någonting då? Jo, det är egentligen en låda kan man säga. Som det sticker fram en liten kniv i. Ett hyvelstål. Så här är det som ett litet knivblad som sitter. Och så är det alldeles platt sule här kallas det för. Och så finns det handtag. Och det är som en osthyvel, man skrapar av trät med den. Och det ska vi göra nu. Och då för man den fram och tillbaka över träbiten så här. Låt den ligga mot träbiten. Tvärämnet. Lugnt och fint. Fram och tillbaka. Då skalar den av lite. Använd hela kroppen. En del vill stå och tramsa och hålla på så här. Eller sitta och hyvla. Det går inte. Det blir bara jobbigt. Stå upp ordentligt. Det spelar ingen roll om du är höger eller vänsterhänt. Håll hyveln som du tycker att det är skönt. För fram och tillbaka. Och när du är lite bättre på hyvla, då kommer du kunna göra lite snabbare. Det gäller att få in vanan först. Sådär. Nu är den åttakantig. Nu är det en sista grej som vi behöver göra för att den ska bli helt klar. Och för att du ska kunna börja svarva. Vi ska göra ett spår på ena kortändan. Då är det fram med sågen igen. Och här i våran slutsal så har vi japansågar. Då skulle jag välja den svarta japansågen för det här jobbet. Den har ju två sorters tänder. Då ska vi ta de lite större tänderna och såga med. Och vi ska såga ett spår i svarvämnet på de här linjerna som är ritat och vi ska såga ungefär 2 mm djupt. Det är inte särskilt djupt faktiskt. Och jag brukar använda tummen så här för att stödja sågen när jag börjar såga. Och såga en trätt kan vara lite jobbigt, så tycker man att det är läskigt att hålla så där, då kan man ta en kloss från träspidslådan och ha som stöd när man sågar. Sätt den vid sträcket och så sågar du. Så! Nu är den klar och nu är det dags att gå och svarva. Varför gjorde du det här spåret då? Ja, det får du reda på i nästa film när jag visar hur man svarvar.